Hej och välkomna till Dunderspela. Vi tänkte köra till avsnitt av Akinator idag. Och med mig har jag Adrian och vem mer? Figgen. Ja. Och ni har kommit överens om lite figurer här innan, eller hur? Ja. Jag tänker så här, för att det här kanske är första gången någon ser Figgen någonsin. Skäms i så fall. Men vill du bara introducera dig, Figgen? Ja, vad ska man säga egentligen? Som inte redan är sagt. Det enda jag sa var ja, men det är liksom, det är väl jag liksom. Ja, nej, men det är en kanal som heter Dual Game Extra på YouTube där jag spelar datorspel. Det är väl inte så mycket mer än så att säga. Ja, men det är egentligen ganska mycket. Alltså, det är ganska mycket. Vi kan länka till kanalen i beskrivningen. Ja, det gör vi. Så det står härligt. Så kan ni kolla in det själva liksom. Ja, om ni inte tror honom. Om ni inte tror honom så kan ni. Det finns bevis där nere. Han har en kanal. Men ska vi Akinata igång då? Ja. Det låter skitbra. Den första frågan är: is it a girl? Nej, det är inte. Jag och Figgen har ju kommit överens. Jag avbröt ju det tidigare, Andreas. Jag och Figgen har ju kommit överens om en person här då. Mm. Mm. Är det en känd youtuber det här? Nej, det är inte. Nej. Är det en riktig person? Yes. Yes. Is your character a sportsman? Nej, caps lock. Nej, caps lock. Ja, okej. Då syns du in där, absolut inte. Is your character a singer or does he work with a singer as a songwriter, producer, musician? Frågetecken. Det är en bra fråga. Alltså det är lite så här tvek på den. Ja. För att personen i fråga har ju ändå varit inblandad i musik. Precis. Men jag skulle inte säga att det är hans stora grej. Nej men okay. Finns det någon sån där flummigt svar typ Gurner typ probably not. Ja, okej, vi tar det. Probably not. Is your character an actor? Ja. Ja. Oj då. Man hatar när det börjar så här komma i kappen. Man vill säga nej fast man vet att man ljuger. Ja, är den här karaktären över 40? Hur gammal är han? Figgen. Men man googla. Över 40 har jag svårt att se. Ja, alltså det är bara räkna. Alltså han borde ju vara så där någonting så att vad heter han nu sa vi? Men säg att han är under 40. Det vill jag nästan men garantera. Men det här är ju lite så här bära eller brista fråga för nu kommer det ju annars kommer det ju dra bort. God damn it, han är under 40. Han är under 40. Visst är han det, men det är han ju. Är han det? Ja, men, vänta, ska vi se. Ja, den. Ja, han är inte över 40. Nej. Nej. Jag googlade faktiskt. Ja, bra. Är en amerikan? Ja. Yes. Yes. Det finns... Är från en tv-serie? Nej. Det skulle jag inte vilja säga. Did your character star in a High School Musical? Nej. Nej, skärp dig, Andreas. Det hade varit intressant och... Ja, verkligen. Jag har ingen aning om vem det här kan vara faktiskt. Är den mer än 30 år gammal? Ja. Ja. Is your character black? Nej. Damn. Nej. Nu ser han den ansträngd ut. Is your character from Taiwan? Va? Vi har precis frågat om han var från USA liksom. Eller man kan väl bo i USA och vara från Taiwan också i och för sig, men... Ja. Han är inte taiwanes. Nej. Is your character an assassin? Va? Nu får de lugna ner sig. Det hoppas jag verkligen inte. Nej. Jag tänker så probably not. Lite probably not faktiskt. Does your character have big muscles? Nej. Det är väl ganska caps lock nej också faktiskt. Ja, nej. Det är caps lock nej. Is your character in Call of Duty Modern Warfare 2? Va? Nu är han ju ute och cyklar. Ja, han ser väldigt, det ser ut som han skiter på sig just nu. Han är verkligen så, han tvingar ut det här. Ja, men det är vi överens om att han inte är. Nej. Det är absolut inte. Does your character mostly play in comedies? Ja, det skulle jag vilja säga. Ja, men det tror jag. Det är det han är mest känd för i alla fall. Ja, exakt. Is your character fat? Nej. Nej. Skärp dig nu, Akinator. Is your character still working?
Ja, det är faktiskt. Ja, men det är precis. Ja. Lite så här konstiga projekt har jag hört. Exakt. Mm-hmm. Is your character linked to My Chemical Romance? Men nej. På ett sätt ja. Är det? Ja, okej. Okay. Nice. Well played, Fien. Well played. Men, ja, men jag vet inte vad jag ska säga. Nej eller? Nej. Ja. Nej. Is your character a baker? Är det, va? Men vad fan, nu är jag ute och cyklar så jävla hårt. Det här är ju helt lost ju. Ja, jag antar att nej. Ingen jävla baker. Varför? Men han gillar mjöl. Va? Does your character own a future diary? Va? Va? Nej. Va? Ah, det är ju helt lost. Jag vet inte om jag uttalar det där rätt. Det finns vissa ord på engelska som jag bara inte fattar. Ja. Ja, men, jag vet inte vad det betyder, men även. Did your character have a wife? Had a wife hade han ju. Eller? Have a wife. Eller nej, vänta. Jo, han hade en wife. Men han hävar ingen. Har han? Han hävar ingen, men han hade det. Nej, han hävar ingen. Does your character have a brother? Ja. I believe so, yes. Yes. Okej. Okay. Is your character a villain? Nu löser han upp. Han bara, aha! Är det en skurk? Nej, han är en jävla skurk. Han är amerikan, det finns inga skurkar. Är det Dave Franco? Nej, det är inte Dave Franco. Nej. Alltså, nej, det är inte Dave Vem Franco. Vem var det? Kan man inte ta fortsätt? Eller ska Continue. Vi vara? Yes, ja, men vi fortsätter. Okay. Does your character use a certified Facebook account? Det tror jag, kan kolla det. Ja. Då kommer jag sabba min kamera. Ja, nej, men skit i det då. Gissa. Probably yes, ja. Is your character Greek? Nej. Nej. Is your character blond? Ja. No. Ja. Have your character started to play in movies as a child? Ja, det är det hända grejen. Ja. Is your character's nationality Italian? No. Nej. Han kommer tillbaka till den där. Man tror is your character mostly famous as a child? Ja! Ja! Jaha! Nu händer det grejer! Is your character linked with sexual jokes? Man tror att han är något... Är han det? Är han det? Ja. Är han det? Skulle du säga ja? Ja, men det är... Alltså? Jo, precis. Okej, okay. Ja. Is your character from How I Met Your Mother? Nej. Nej. Alltså sexual jokes, jaha. Jag tänkte de där... pedofiliskämten. Ja, exakt. Det är väl sexually också. Ja, och, ja det är det. Does your character jump? Alltså, ja, han har gjort det i en musikvideo en gång. Mm. Ja, men då säger jag probably. Mm. Tycker den här karaktären om choklad? Ingen aning faktiskt. Det är svårt att säga. Det är så. Men det är sånt där, vad vet man om folk egentligen? Tycker den här om choklad? Men inte vet jag liksom. Finns det folk som inte tycker om choklad? Vilket, eller då min fråga. Ja, men det är kul att den där typ har bara räknat ut att nästa fråga för att lösa pusslet måste vara tycker han om choklad? Men det känns så skumt. Is your character voice acted by Scarlett Johansson? Men, det tror jag inte. Han har tappat jag det helt. Jag tänker säga nej på den. Det var ju ett tag när han verkligen var på gång. Och nu börjar det så här. Han har tappat det. Men, is your character a professor? Men! Nej. Varför? Nej. Han var ju ett barn nyss. Nu är han ute och svamlar liksom. Ja. Did your character die a tragic death? Jag tror jag vet svaret på den. Nej. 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 Inte än. Was your character born in Canada? Vänta, vi ska se. Alltså, kan fan ha varit det? Nej. Nej. Does your character have a funny name? Vad är det här ja, för fråga? Ja, ja. Har den ett roligt namn? Ja, ja, den där frågan var faktiskt bra, Andreas. Is your character part of a movie for children? Ja. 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 Does your character have its own movie series? No. Nej. Nej. Has your character been a child star? Ja. Ja. Men där har han väl svarat på typ. Ja. Det skulle jag vilja Does säga. Your character have light hair? Ja. Det är egentligen blond där väl alltså. Ja, han ställer ju samma fråga för att verka liksom han vill imponera nu. Have your character ever appeared nude? Jag vet inte, jag tror det. Probably. Vänta, jag ska probably. Bara googla hans namn. Nej, men nu är det probably. Nude pics. Det vill vi inte ha.
Is your character a woman? No. No. Oj, jag ska inte googla det jag googlade. Säg vad du googlade. Jag googlade den här personen naked och jag fick se dicks. Nej. Jag ångrar mig, jag gör okay, inte det. Adrian ångrar sig. Någon har photoshoppat dag gjort. Har den här karaktären skådespelat med Hugh Grant? Nej, de tänker på den där. Alltså, Akhenaton, vi har ju hypat upp den som att den kan allting och sånt där. Den har ju fan fått spö den här. Det känns som, alltså jag börjar bli orolig för att jag typ har råkat trycka fel någonstans. Eller läst frågan fel, fattar ni? Ja, nej, jag skiljer. Ja. Does your character wear socks? Probably. Probably, tänker jag ta på den. Is your character linked with love? No. Nej. No. Is your character associerar. Is your character singing on stage? No. Alltså, no. Vad? Det är möjligt liksom, men det är så här. Det känns inte som det man associerar den här personen med. Jag är inte helt säker på hur man uttalar hans förnamn, men är det grabben från Ensam Hemma? Japp, McCullough Culkin. Japp, han visste det. Det är rätt. Då har vi den. Det tog sin lilla tid. Den satt långt inne. Långt inne.